väldigt starka barndomsminne är min morbrors biograf i Bräkne-Hoby. Morbror Lennart, som sen gifte sig med moster Greta då ifrån Stockholm. De var mycket tidiga med bio, sent 30-tal. Sagabiografen i Bräkne-Hoby. Och vi åkte ju ofta och hälsade på mormor och morfar, både på somrarna och jularna. Och det var väl kanske mest på jularna som vi gick mycket på bio. Därför vi fick ju gå och se alla föreställningar. Och sen dagen efter föreställningen så fick vi hjälpa morbror att sopa och städa på bio. I bästa fall så hittade man en 2-öring eller en 5-öring och då fick man behålla den. Och så fick man alltid en bit choklad ur kiosken, för han sålde choklad till föreställningarna. Och jag har många fantastiska minnen av bio i Bräkne-Hoby. Till exempel var det så att jag såg Robin Hoods äventyr med Errol Flynn, samtliga föreställningar. Då gick jag på Samuelskolan, kanske i första eller andra klass. Och vi fick ett uppsatsämne sen när jag kom tillbaka till skolan. Som skulle då handla om bio eller en bok eller någonting. Och eftersom jag hade sett den 5 gånger så kunde jag i den utantill och skrev världens längsta och förmodligen tråkigaste uppsats. För det var liksom bara en upprepning av vad som hade hänt. Och min svensklärare var inte så där väldigt imponerad, men jag kunde uttrycka mig så jag fick väl skapligt betyg. Ja, Lennart hade världens roligaste historia från bio. Det var många historier från bio. Och den som tar priset är den när en ung flicka efter föreställningen kommer fram till Lennart storgråtande. Hon har blivit av med sin börs. Och hon kunde inte hitta den någonstans. Hon var så olycklig. Så Lennart han försökte på alla vis att få henne att rekapitulera vad som kanske kunde ha hänt och så. Jag sa, satt du ensam eller var det någon som satt bredvid dig? Satt en på bredvid mig. Ja, och du märkte ingenting med honom. Någonting konstigt. Så, ja, sa hon. Ja, han tog mig faktiskt på låret, så. Men jag trodde han hade ärliga avsikter. Och det var så att Bodil, som då inte var särskilt gammal, skulle få lov att gå på morbrors bio och titta på Edvard Persson. Och hon var så lycklig och det var så spännande och det var så fantastiskt. Det var bara det att något stort missförstånd hade hänt för den föreställningen hon gick på. Det var fel, det var en amerikansk underhållningsfilm. Och Bodil blev mer och mer frustrerad och till slut hör man hennes röst högt och ljudligt. Är inte Edvard Persson svensk?